Ja, kära vänner och publiker idag också. Har man sett, det är publik idag också. Ja, det är inte så vanligt. Det är en fredag. Det är en fantastisk fredag. Det är massor med saker som händer. Och inte vilka små saker som helst. Och det mesta tycks på ett eller annat sätt ha bäring in på det fantastiska lilla landet med den djupgående mentala själen i norra Europa. Fantastiskt, helt enkelt. Historiens vingslag går igen som stiger fram en skrämmande fantom ur tidens grums och mögel ändå, alltså. Det är fredagen den 28 januari 2022 och då är det dags för ett jojomensan fredagsmys. Ja, det händer grejer. Och som vanligt ska ni göra största av tack för allt ni gör. Det är fantastiskt och det är ju lite speciellt att konstatera hur det här ser ut, alltså. Det får man ändå säga. Stay behind. Ja, det där verkar komma tillbaka också på något vis. Alltså, stay behind, vadå liksom? Ja, man kan ju säga att det är i alla fall bakom det allmänna medvetandet. Så långt är det helt klart. Alltså, det moderna krigets stora del där de 80% av vad består de av egentligen. Alltså. Ja, det är informationshanteringen. Alltså. Ja. Och det blir mot den egna befolkningen. Se där. Ja. Och det där har funnits med länge, de där stay behindarna. Från andra världskriget på något vis, alltså. De hade lite med kalla kriget att göra, tror jag. Upprätthållandet av den kulissen som utgjorde det kalla kriget också. Där fanns Tede Palm och det här gänget. Ja, i grunden där fanns Olof Palme också. Ja, speciella grejer får man säga helt enkelt. Och kärnkraften i Europa, energifrågan i Europa, Jennifer Granholm i Europa. Maud Olofsson i ropet. Hon bor i Robertsfors i ropet. Ja. Vem grundade Robertsfors? Som aldrig i Robertsfors häromdagen förresten. På något märkligt, mystiskt vis. Liksom på något vis. Det var både flygplan och seismologiska grejer samtidigt. Det var ju konstigt. Fast de seismologiska grejerna var väl mest i grannländerna. Så vitt det går att tolka. Verkar inte det konstigt? Är det helt självklart varför det är sådär? Ja, egentligen är det ju det, men ändå inte för många. Mm. Vem var det som grundade det där Robert Fors egentligen? Ja, jag vet inte exakt. Vem var det som finansierade Gustav den andra Adolf? Ja, han fick en son, det har vi pratat om. Den där Jocke P. Oh. Jocke P. bildar bank. Oh. Han hade skapat tillräckligt många ja, skuldsedlar på inlämnat metallvärde. Ja. Då var det läge för taknockarna. Av det blev det inte. Vad blev det inte det? Konstigt nog. Av banken blev det Riksdagsständers bank, sedermera Sveriges Riksbank, världens första centralbank. Palmstruch, konstigt namn. Vad hette han som grundade Robertsfors? Han hette också Palmstruch. Är inte det konstigt ändå? Lite så där anekdotiskt. Det är mycket anekdotiskt i Sverige. Det är mycket anekdotiskt. Det är anekdotiskt med Louis de Geer. Det är anekdotiskt med Axel Oxenstierna. Det Axel Oxenstierna sa, det var bara en slump. Helt enkelt. Med Indien. Och ingenting annat. Människosynen har varit fantastisk. Helt fantastisk i det här landet. Och därför har vi fått lära oss att vi är en humanitär stormakt.
trots att vi hade gäldstugor långt in på 1800-talet. Det hade man inte på någon annan plats på hela planeten. Fantastiskt egentligen hur det här har gått till. Men vi är en fri, medveten, upplyst och självständigt tänkande befolkning. Så hårt sitter hjärntvätten. Och för att fortsätta på det här temat då, hur det egentligen är beskaffat med tingens ordning i det här landet, så har några förtjänstfulla människor tagit upp det här nu och tycker då på det vanliga temat, det här inte Kalle Blomkvist-temat liksom, utan den här vanliga leken då, kan hitta svennen, hitta svensk även då. Och små intressanta utdrag. Och finns det något Sverige inte är först och bäst i världen på till exempel? Det är ju i den humanitära stormakten. Vi har ingen Transparency International, tycker vi. Vi har ingen konspirationer. Det har vi ju inte heller naturligtvis då. Utan vi har ingen korruption och ingen konspiration. Alltså, allt är rätt bra här alltså på hela taget. Gäldstugor och slavhandel och annat till trots, va. Man kan ju tänka sig att när det är imperialisterna i England som tvingar svenskarna att sluta med att hålla på med slavbörs där, va. Då, ja, men nej. Okej. Okay. Hur som helst, det fanns ju en donna som satt då borta i Ljungaverk och höll på och spjälkade atomer för vilda då. Och det här skulle ju då vara så att säga den teoretiska underbyggnaden till framtagningen av atomkraften och atomvapnet då. Och ja, hon behövde ju det här tungvattnet. Det används fortfarande idag i olika sammanhang i de här industrierna. Men ja, hur gick det där till egentligen när hon kom på det här då? Och det är väl inte utan att, då, att det här är ju i princip samtida då med andra sådana här eminenta höjdpunkter i upptäckarhistorien då. Vi kan ju inte låta bli att tänka på den här filuren eller göken Wörling där, va, som knäckte ett och annat krypto och så. Och han tog papper och penna och åkte ut i sommarstugan och satt och funderade, så kom tillbaka med lösningen på en hel del. Ja, han gjorde en hel del kryptologiska genombrott där ute i sommarstugan. Det här går inte heller av för hacke om den här, med den här donnan Lise Meitner. Och den har vi faktiskt spart på. Men det tycker vi är rätt komiskt. Alltså, därför tar vi givetvis upp den idag då, så här. Och Meitner kom på den teoretiska förklaringen gällande fission då hon var på besök i Sverige i Kungälv. Då det finns ett hus där som hon vistades mycket i också. Märkt faktiskt. Ja, i det sammanhanget av att de var där. Ja, fantastiskt konstigt. Ja. Hos Eva von Bahr under julen 1938, där även hennes systerson, fysikern Otto R. Frisch, befann sig. Frisch och Meitner var ute på en promenad i vintervädret och plötsligt slogs Meitner av en idé om vad atomklyvningen innebar. Hon satte sig ner på en avhuggen trästam, tog upp papper och penna och klottrade ner den teoretiska förklaringen till fusionens förlopp alltså. Ja, Meitner dog den 27 oktober 1968, 11 dagar före sin 90-årsdag. Det anses mycket anmärkningsvärt att hon blev så gammal trots att hon under större delen av sitt liv utsatts för farlig strålning. Och i Sverige var Meitner först verksam vid, häpnadsväckande nog, Nobelinstitutet för fysik. Därefter vid FOA och KTH, där hon hade ett av atomkommittén finansierat laboratorium. Hon fick 1947 en personlig tjänst vid Stockholms högskola med en lön motsvarande en professors. Hon blev svensk medborgare 49 och deltog i uppbyggnaden av R1, den första svenska kärnreaktorn vid KTH. Och jag vet inte exakt om behöver man förtydliga det här. Luktar kan jag inte säga. Naturligtvis, det luktar ingenting eftersom det här är luktar då, så är det bara lavendel och mandelblom alltså. Det är inga fiskruttna lukter här inte. Nej, men det är lite bra ändå, måste man ju säga. Det är så. Det är ett bra anslag i det här, och i det här anslaget så säger vi naturligtvis tack
till er. Tack för allt ni gör. Tack för att ni skänker går på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar på karlnorberg.se. Och tack för att ni hakar på Telegramtjänsten. Det är många saker som händer parallellt och det är många olika utvecklingsförlopp som ska styras i olika faser. Och det måste ske på olika sätt i olika länder utifrån den psykosociala och politiska situation som råder i landet. Alltså den mylla som finns i huvudet på människor. Det handlar om att skapa optik, det handlar om att skapa bilder, det handlar om nu att skapa en bild av en teater i en teater. Helt enkelt. Visa vad den djupa staten håller på med, visa vad Stay Behind håller på med. Visa vad underrättelsetjänstkollektivet håller på med, visa vad det valutafinansiella systemet är för någonting som bygger på förtroende och inte på någonting annat och som rent karaktärsmässigt och mekaniskt funktionsmässigt är någonting som folk aldrig skulle gå med på existerade om de förstod vad det var för någonting. Det finns inte på en karta. Fantastiskt. Men nu händer det grejer, helt enkelt. Ja, och vad ska man säga? Det är korruption får Sverige att ruttna. Hur skriver man då? Och det här är ju lite speciellt när Aftonbladet börjar ta upp det där. Då kan man väl säga att man nästan kan misstänka att det här har, ja, det har blivit lite snett där. Och vad ska man säga? Kontrollerar man 184 länders centrala nervsystem i de syften man gör så de egennyttiga, alltså, så kan, då, kan en disktrasa räkna ut vad det blir av det där. Och ja, det är ju mycket speciellt. Tittar man då på Coviotin och vilka är det som möjligtvis kan lägga bakom det här, som kan kontrollera då det här vikingahornet tillräckligt mycket, eller som amerikanerna säger bullhorn. Mm. Den här domedagsluren som signalerar Ragnarök. Mm. Det är nu. Bifrost lyser i norrsken. Eller Bifrost glimmade till för en kort stund alltså. Ja, är det kanske så här att ljuset från verkligheten börjar strömma in över landet alltså? Kan det vara så? Ja. Men all svensk korruption sker inte i Sverige. Svenska storbolag som Ericsson och Telia har dömts till sanktioner från amerikanska myndigheter och svenska banker brister i arbetet mot penningtvätt. Vi har helt enkelt outsourcat en del av korruptionen till andra länder utan att behöva ta ansvar. Nu vet inte jag om inte vi kanske är först på hela planeten med att ha beskrivit det här som Aftonbladet nu tar upp på det sättet. Jag kan säga, jag är helt säker på det faktiskt att vi är det. Vi ligger flera ljusår före alla andra i de här sammanhangen och det är fantastiskt. Och ni är en del av det. Det är helt underbart att se. Fantastiskt, stor applåd. Så. Ja, man får nog ändå säga att det är speciellt. Det är mycket speciellt. Faktiskt. Och när vi får se sådana saker i Aftonbladet. Ja, i tider var som dessa. Ja, men då är det ju bara vad det är. Det kan inte vara så mycket annat helt enkelt. Och jag vet inte. Det får Sverige att ruttna. Det må ju vara så som Aftonbladet säger i den meningen. Det är väl ingenting att diskutera om. Det får Sverige att ruttna. Det är liksom, så kan vi ju köpa rakt av. Alltså, men vad det gör med andra länder? Det är väl liksom kanske inte sådär våldsamt mycket bättre. Alltså, det är, och vi är ett av världens minst korrupta länder, säger då Transparency International. Men deras index mäter inte allt. Alltså, och utvecklingen i Sverige. Men är det här kanske någonting som redan finns? Kanske någonting som redan har existerat? Hur kom det sig att Lise Meitner satt här egentligen? Och det var ju inte exakt skitlångt till den här fabriken som tillverkade det beryktade tungvattnet i Ljungaverk. Man sa att hon satt i Ljusdal, men hon behövde ju tungvatten. Var kom det ifrån då? Körde man runt hela planeten och sen hit kanske? Det tog man aldrig ifrån. Och det laboratoriet hon inte satt i, det som höll på med membran till förgasare till
flygplansmotorer som sprängdes i luften och inte en sten var det kvar sen. Och som dessutom inte hade fört några anteckningar på all sin forskning under hela tiden, för det var så bråttom att komma fram till resultaten. Så där kanske va? Lite, eller då? Ja, men man tycker ju ändå man borde... Så, nej, men nej. Nej, nej. Ja, och vad skrev Expressen? Den 7 augusti 1945. Flyende judinna snuvade Adolf Hitler på jordens största kraft. Ja. Det gällde ju att flagga upp då. Gjorde det. Mm. Och Japan hade man funnits i sedan länge. Mm. Det är märkligt vad man har tyckt så kontrollerat båda sidor av ekvationen hela tiden. Det tycks ha varit som man hela tiden har verkat bakom linjer. Man har verkat lite stay behind, som man så vackert säger. Mm. Lite stay behind, ja. Bakom, bortom. Så kan det vara, ja. Mm. Jaha. Det är ju någonting alldeles in i helvete speciellt, får man ju säga så här. Och, ja, för många personifieras bilden av svenska vänskapskorruptioner av högerstyret i Region Stockholm, när då våran den här primadonnan eller då då Irene Svenonius satte stopp för granskningen av upphandlingarna för Nya Karolinska, och det sedan visar sig att hennes make samtidigt var upphandlingschef på sjukhuset, eller när Filippa Reinfeldt var regionråd och privatiserade så mycket av sjukvården hon kunde för att sedan börja jobba hos Aleris. Och ja, vi har ju tagit det där, och det kanske är så att Filippa Reinfeldt är den som har de tunga kontakterna inom namnet Reinfeldt i de här sammanhangen. Hon kommer ju någonstans ifrån, och det är väl Täby antar jag då vi närmast tänker på. Var inte någon, hennes pappa någon form av militär till och med? Ja, någonstans i Korea var han väl i någon sväng också. Han har alldeles säkert kunnat stava till stay behind i alla fall. Det kan vi vara alldeles säkra på. Om inte annat hade han en och annan kurskamrat som faktiskt kunde det ordentligt. Det är alldeles säkert. Ja, och så vidare. Och det är ju inte bara i Robertsfors det går igen, så att säga. Så kan man ju säga. Och... Sveriges senaste handlingsplan mot korruption gör varken till eller från efter de saknar konkreta åtgärder, säger Ulrik Åshuvud, styrelseordförande i Transparency International till Dagens Nyheter. Han varnar för ökad korruption i både privat och offentlig sektor, och det där är helt fel alltså. Helt fel. Den ökningen som kan ske, den är marginell. De har utnyttjat det här så mycket de har kunnat, alldeles säkert. Och vad den här Åsnehuvud då egentligen säger, det är ju det att ni måste ställa frågan om varför ingen har slagit larm om det här tidigare. Hur kommer det sig att det här får fortgå? Hur, är det förra året som det här upptäcktes att det höll på så här? Att man mutar andra länders regeringar och det åkte hit nationella säkerhetsrådgivare för, ja, från USA och sa att det handlar om det svenska rättssystemet som faktiskt medger det här. Men det tar inte Åsnehuvud upp heller. Är inte det konstigt? Transparency International. Skulle någon ha kommit på idén att det kanske är ungefär som svenska ekobrottsmyndigheten eller svenska finansinspektionen? Kan det vara så? Men jag vet ju inte. Alltså, det är ju liksom... Det, jag vet inte, men ja... Alltså, hypotetiskt alltså, jag säger bara hypotetiskt naturligtvis alltså. Så jaha, och vad ska vi säga, det är ju någonting som man från vår publiks håll inte alls förväntar sig ska komma i det här läget. Det är ju helt enkelt för bra för att kunna vara sant. Nej, det är det inte faktiskt, det är det inte. Jaha, och vi hoppar ut lite i de här sammanhangen. Vi är ju som bekant är i det mest Clinton Soros lojala landet på jorden. Det är fantastiskt naturligtvis. Och här är det en part som bestämmer sig urminnes tider och ingen annan. Och man har en liten marionettteater
eller en liten marionettballett som då uttrycker sig om olika saker för att befolkningen ska leva kvar i villfarelsen och uppfattning om, de faktiskt, om att de faktiskt har någonting att säga till om. Så är emellertid inte fallet. Och vi minns ju då för länge, länge sedan när då det var i ropet att George Soros hade skickat ett brev till Hillary Clinton, eller mail till Hillary Clinton, och sagt att hon kanske skulle skicka Carl Bildt till Albanien, så det blivit oroligt där, va. Och eftersom det här landet i Sverige, det är Sverige alltså, är jordens mest Clinton-Soros-lojala land då, enligt då, ja, Open Societys egna hackade uppgifter då, eller tvångsmässigt läckta, kanske man ska lägga till då i det här läget. Och då kommer vi tillbaka till det här med Clinton i alla fall, och det är ju, känns ju lite aktuellt nu då. Det som hände för 5 år sedan där vid det här valet då, och så vidare, det kan ha förnyad relevans nu alltså. Mm. Vissa demokratiska strateger spekulerar i att Clinton är ute efter ett nytt race till Vita huset alltså. Mm. När vicepresident Kamala Harris popularitet avtar och hennes chans att bli den första kvinnliga presidenten halkar efter, så säger de att Clinton kanske kan se en öppning. Mm. Det handlar om optiken. Det handlar om att visa att det här är teatern om teatern. Mm. Hur är det egentligen med det där Sassman-fönstret? Jag tror vi har nämnt det en gång. En halv gång i alla fall. Mm. Det leder vidare hela tiden. Det gör det ju. Vad innebär det då för någon egentligen? Kan det betyda att, ja, det kommer saker längs vägen. Hur är det med Sassman förresten? Han kämpar emot. Hårt. Mm. Skulle han ha något att vinna på något annat? Mm. Ja, han ligger ju i så att säga det intervallet för straffpåföljder, så att ja, han kan nog nästan tjäna på han kan få nästan gå på plus om man berättar vad han vet istället. Ja, ja, det är ju lite sådär passande, ja, faktiskt bra att tänka på nu alltså. Och ja, det är mycket som kommer längs den vägen, det är alldeles säkert. Och ja, skapandet av en konstgjord sol då, alltså ja, självbevarande energi då. Och nu har man kommit fram till att man kan skapa plasma då efter nukleär fusion, inte den som Meitner kom på, det var fission det, alltså det här är fusion, det är kärnslammans sammanslagningar alltså. Det var vätebomber, men man kan inte kontrollera det så att säga, i rent effekten skenar liksom till det slut då, så att säga. Mm. Men ja, kan det vara så att det här är teknologi som i någon mening har varit känd sedan tidigare kanske? Jag menar, hur fan ska man kunna tro på det där med Börling och kryptologin? Det är ju trots allt så att det finns ju massor med dokumentation och där säger man ju rakt ut bara så här att det där är inte sant helt enkelt. Det är bara skitsnack mot svenskarna. Så där är det inte. Det går inte att göra så. Det är gjort för att inte... Det så nej. Det finns inte en plan. Att det kunde göras av svenskarna berodde naturligtvis att vi förfogade över kodnycklar och allting och till och med all teknologi redan innan. I det fallet. Och vem vet? Vem vet med Lise Meitner och den här avhuggna stocken och satte sig på när hon var ute och gick med, ja, systersonen Frisch där. Hade hon svaret redan, eller? Kan det vara så? Men vilken jävla fulingar. Mm-hmm. Mm. Det var ju tur att ingen gav det där till Adolf Hitler då. Utan gav det till... Ja, vad konstigt. Det blir så bra konstigt ut där nu, va? Och sen det där komiska med den här familjen Rosenberg. Det är ju tragiskt alltså, det är absolut så alltså. Som försåg Sovjetunionen med atomvapnet för att det kalla kriget skulle kunna uppstå. Ja. I ljuset av vilka det var som låg bakom den ryska revolutionen från början. Det är det här.
Och det kalla kriget tog fart 1953. När Josef Stalin just hade dött. Nej. Och han var helt schizofren mot avlyssning. Samtidigt som Saren var glad för sina ebenhållstelefoner med guldinläggningar. In eller före den ryska revolutionen. Men vadå? Det kan ju bli så bara. Som av en slump. Om man får tid, som Karl Gerhard skrev. Om det slumpar sig. Om man får tid. Väl värt att lyssna på. Gör det. Trevligt. Jaha. Regeringens godkännande av slutförvaret av använt kärnbränsle är det näst sämsta i modern politisk historia. Det säger Peter Sakalos, korrosionsforskare vid KTH, till Sveriges Radio Eko. Det sämsta anser han vara att man stängde ner de fungerande kärnkraftverken. Och som sagt, vi har inte kommit till riktigt sista steget i den här slutspurten än. Vi har en bit kvar. Det har vi. Och det handlar om att tillräckligt många ska förstå tillräckligt mycket. Vad är det som spelar roll egentligen? Jo, det är individens utveckling. Det är individens utveckling som gör samhällets utveckling möjlig. Det är förutsättningen. Ingenting annat. Och där får vi faktiskt i någon mån se vår egen roll. Vad kan jag bidra med för att hjälpa till i det här? Ja, till exempel. Ledning till upplysning till vidare ledning och upplysning. Det är en bra grej. Det är en bra grej. Om man har någonting att säga tycker man ska säga det. Det är inget bra att hålla käften. Vad svensk är värdelöst. Det leder oss dit vi nu har hamnat. Och det var ingen lyckad grej helt enkelt. Ja, och det är väl lite tragiskt nog att det vi tror oss vara bra på är det vi är sämst på och tvärtom då. Och som sagt, vi har ju länge sagt då att det är bara svenska grisar som röstar för införandet av en andra julafton. Och det kan man ju tycka är lite schysst av dem då, solidariskt. Men lite dumt ändå kanske. Och idag, eller igår, så förbjuder EU antibiotikaanvändning på friska djur som i många länder gör sig tidmässigt för att kompensera för dålig djurhållning. Det rapporterar Sveriges Radio Ekot där. Och äntligen skärps antibiotikareglerna i både EU och för de produkter vi importerar till EU, säger EU-parlamentarikern Ebba Wiessner. Se. Och enligt Kristina Greco, expert på statens veterinärmedicinska anstalt, används antibiotika ofta för att det är billigare än att förbättra hygienen i dagens förhållanden. Och man kan väl säga så här också, vad säger läkemedelsindustrin om det här? Alltså antibiotikaresistens är ju det är ju ett imperativt säljargument kan man säga. Det gör ju att då måste man ju ha någonting annat. Så vem kan det vara som kommer på det där? Och vilka är det som sitter ihop med livsmedelsindustrin? Skulle det här kunna vara just en sån nyckel, en sån synergieffekt som man faktiskt begagnar sig av? Just av det skälet. Folk blir sjuka. Penicillinet biter inte. Människor har blivit resistenta mot det här. Och så vidare. Du blir vad du äter. Den metabola pandemin styrs av livsmedelsindustrin tillsammans med läkemedelsindustrin, med vinstmaximerande ägare med tydliga vinstdirektiv. Rovdrift att verka utan att synas. Stay behind. Alltså. Nu är det inte så svårt längre tycker jag. Faktiskt. Och det är fantastiskt hur bra det går. Och det sköna av allt är att det finns dragkrafter, traction, moment hela tiden. Det är bra. Det är det bästa. Katten kommer aldrig in i fångenskap igen. Ingen chans helt enkelt. Ja. Det var lite om svinerier då skulle man kunna säga. Och på tal om svinerier så tvingas alltså Pfizer offentliggöra dokument om allvarliga biverkningar. Och det här är ju, kan man säga, lite halvsekt för deras vidkommande. Och någon, så att säga,
efterverkan eller några påföljder kommer naturligtvis som en konsekvens av allt det här. Det är ju liksom ingen diskussion om. Det är helt säkert. Och frågan är väl då om det här mörderiet och hur allvarligt det här är egentligen. Vet man det? Det vet man ju inte. Nej. Men några grejer är nog säkert inte så bra i alla fall. Så kan det ju vara. Men att ge sig på liksom vad det här är för någonting innan det finns utrett i saklig grund. Det verkar lida lite av risken för att bli någon form av partsinlaga, subjektiv över vad som kan antas vara lämpligt alltså. Mm. Ja, det är bra att tänka på tror jag i de här dagarna och tiderna. Jaha. Mm. Softbank då är en bank och sådana plägar vara vad banker är då då. Och det är Japan det där andra axelmaxstället höll jag på att säga. Men där, den här lilla killen med mustasch och han den här lilla flintskalliga killen ifrån Italien där. Hängde ihop med japanerna. Mm. Vilka som var den bakomliggande strukturella kraften i det här? Det kanske inte till axelmaxerna. Makterna, det kanske vi inte behöver förtydliga. Men var det som satt på telekominfrastrukturen då när den här lilla flintskalliga killen kom till makten? Vem var det då? Ja, det var samma gäng där i alla fall som ägde aktier i moderbolaget IG Farben i alla fall, så mycket helt säkert. Och det är ju också samma gäng som delar ut serafimerordnar till Hirohito-familjen, alltså kejsarfamiljen i Japan. Och ja, det är Japan i det land där de hade den första västerländska diplomaten med ett namn som hette Wallenberg. Ja. Och det var det här Ostasiat som man startat här innan precis också. Mm. När det här avtalet kom sen med Kina så var så ja, förlängning på opiumavtalet skulle man kunna säga. Man var lite taskig. Mm. Ja, ja. Men det hänger säkert inte ihop. Det skulle jag inte tro. Nej, för då hade jävlar någon sagt någonting. Jaha, SBAB säger räkna med dubbelt så höga boräntor. Och som alla förstår, vad är problemet i dagens läge? Och det är den ackumulerade räntekostnaden i samhället. Som en lösning på det problemet. Mm. Som alltså beror på att den realvärde skapande tillväxten alltså. Den ja, riktiga ekonomin, om vi ska kalla den produktiva ekonomin. Ja. Tillväxten den förmår inte möta kraven från den finansiella belastningstillväxten. Alltså räntekostnaderna ökar snabbare än vad en ändlig planet förmår producera i form av realvärdeförändring. Alltså produktiv nytta då. Mm. Det är ju jävligt konstigt alltså. Att de tänker att de höjer belastningen så minskar den. Hur tänker de där egentligen? Och framförallt fattar vi inte liksom riktigt vad det beror på att de inte har gjort det hit. Varför vill de alltså inte tjäna pengar? Nu vet jag. Det är samhällsnytta som driver de här instanserna. Så är det naturligtvis. Det är inte enskild nyttomaximering. Vi har misstagit oss. Ja. Det är bara och i deras andra små grenar som de säljer vapen som till diktaturer och sådär håller på det viset. Det är helt andra grejer alltså. Okej. Okay. Ja, men det kan vara så. Det kan vara så. Naturligtvis. Annars skulle ju någon ha sagt något. Ja. Jaha. Och ja. Greta är lite tyst kanske i det här. Det är ju lite anmärkningsvärt just nu. Och ja. Och ja, vad ska vi säga egentligen? Det är ju mycket som slår in, som vi har sagt. Och det gläder inte alla helt enkelt.
Det är många som verkar mest intresserade av att få makt själva. De är inte så intresserade av det här med upplysning egentligen. De vill ha makt och inflytande. Vad de ska göra med den. Fantastiskt. Jag föreslog för länge sedan att alla som satt i sina förtroendeställningar skulle sättas under personlig konkurs. Under förvaltning alltså. Ja. Ja, vad ska man säga? Vad är anledningen till att man blir sjuksyr? Polis, militär, präst, domare. Är det viktigt med ett patos eller ska det kunna vara så att nej, men gör man främst för sin lön? Mm. Och sen är man fiffig och uppfinningsrik så då är det okej att man faktiskt skor sig så länge man inte åker fast. Så. Det är ju reglerna som gäller. Och inställningen måste man ju få ha. Vilken man vill. Men frågan blir då alltså, är det lämpligt att människor, individer, med den typen av inställning finns inom de yrkena? Nej, det är det såklart inte. Helt självklart inte. Då får man vara helt dum i huvudet om man inte fattar det. Så. Zapp, zapp. Jaha. Hur var det nu igen med kopplingarna till Sverige, ställer vi frågan när Luciana bestämmer sig för att man får inte använda de här Soros-finansierade systemen som håller på och rensar vallängder eftersom de är helt värdelösa och är inte alls till för att rensa några vallängder utan se till för att de här vallängderna blir ännu mer korrumperade eller korrupta. Och det kan man ju tycka kanske är lite dumt att det ska vara så, men det här ERIC-systemet har vi pratat om tidigare och hur kommer det sig att man kommer på den idén? Det verkar som man då har försökt institutionalisera den här korruptionen rätt så flagrant nästan, va? För att inte säga dramatiskt. Det skulle man väl kunna tänka sig att uttrycka det som i alla fall. Och vi kommer väl tillbaka lite i de här sammanhangen nu när det gäller energi då, till exempel till Jennifer Granlund, och vi kommer tillbaka till Maud Olofsson, vi kommer tillbaka till Robertsfors. Fanns det kanske en signalmässig effekt i det här när det small där häromdagen? Alltså, var det någonting som tog slut här nu i det? Clinton har med valet att göra, det är alldeles säkert. Det har med rösträkning att göra, det är alldeles säkert. Clinton har med Maud Olofsson att göra, som har med Robertsfors att göra, som har med Jennifer Granholm att göra, som har med ABB att göra, som har ända bak till Palmstruch att göra. Det är ju för jävla konstigt att det är så litet kluster det här. Men annars kanske det inte skulle vara möjligt att stay så jävla behind liksom i det dolda. Utan att synas, kunna verka för de enskilda vinstmaximeringsintressernas skull. Är det inte konstigt? Är det inte märkligt? Är det inte fantastiskt? Vilken ironi. Här sitter vi som tror. Vi är de bästa på jorden. Planetens moraliska föredöme. Alla är avundsjuka på vår livsstil. Jo då. Någonting går före fall. Ja. Det kommer nog bita vad det lider. Tro inget annat. Jaha. Och Arizona, de börjar tjura till lite och tycker nog att deras, vad ska man säga, om det är så här att Wisconsin kan börja då snacka om att dra tillbaka sina elektorsröster, då börjar Arizona medborgarna då och en och annan aktiv politiker faktiskt säga så här att det här är ju kattskit och lite mindre. När Wendy Rogers liksom, eller senatorn då, säger då att det här är ju, alltså om Wisconsin kan liksom, så borde ju liksom myslirarna där haft
blivit sannspådda för länge sedan, liksom, säger hon då indirekt. Alltså. Arizona first, helt enkelt. Alltså. De skulle gått före. Tårarna faller ner där över ja, BB39 där de ligger och läcker olja nu. Så det går ju tvärtom. Ja. Må hon vila i frid kanske, så att säga. Hon är vad som gjord för att vila i frid, skulle man säga, för att vara lite karljärisk igen då. Hon var ju tämligen gammal, men har varit med om lite konstiga grejer. Inte så mycket krigvis, för visst som en och annan opinionsbildningsstuntinsats, kan vi ju säga. Vattenfalls vd Anna Borg har valts in som ny styrelseledamot i Wallenbergstiftelserna ägarbolag FAM då. Och i ett pressmeddelande framgår att Anna Borg valdes in på torsdagen igår. Alltså, Anna Borg har en bredd och djup inom såväl energi, alltså modfrågor och granholmfrågor. Ja, hållbarhetsfrågor inom, som fintech och finansiell teknologi. Alltså, och ledarskapsfrågor. Ja, fantastiskt det här med ledarskapet kommer tillbaka inom vinstmaximeringen. Det är ju som det är liksom. Det är, vinstmaximeringen är ju aldrig på bekostnad av andra och den bygger aldrig på att man sitter på en informationsfördel, va, som gör att andra inte kan fatta lika rationella beslut. Så är det ju inte. Men ändå, vi får väl, ja. Och vad ska vi säga? Hon kommer bli ett viktigt komplement i styrelsen och vi är glada över att han har kommit ombord, säger Marcus Wallenberg, styrelseordförande i FAM, i en kommentar. Ja, vad ska vi säga? Vi får väl vi ser fram emot det här helt enkelt. Det ser lovande ut. Vi är glada om Marcus är glad. Då är vi ju förstås, om det så att säga sker på rätt premisser. Ja, det låter ju bra. Kanske. Jaha, och det är en färgstark teater allt det här, vi får se, det är helt säkert. Och nu när de som har bedrivit Stay Behind, alltså de ska ju exponeras nu och ja, för att de bedrivit den här dolda verksamheten och alltså för att undvika ljuset ifrån verkligheten så att folk inte ska förstå det här. Man kan säga att det, öppenhet och transparens, det är ju för det allmännas bästa och det allmänna goda. Det större goda helt enkelt. Mm. Och då måste man ju så att säga ta tag i det här i alla de instanser som möjliggör de här dumheterna. En av de instanserna som jag tjatat om hela tiden, det är ju FN då. Och Rysslands förestående ledning av FNs säkerhetsråd kommer under en tid av ökad politisk spänning mellan Moskva och Washington. Mainstream och företagsfinansierade amerikanska medier har höjt rapporter som drivs av Vita huset, spekulationer om att Kreml har omedelbara planer på att invadera Ukraina, åtgärder genom FNs säkerhetsråd när de övertar ledningen av organet nästa månad, en utveckling som kan tjäna till att väcka panikens lågor över den nuvarande situationen i Ukraina. Ukraina säger ju att det blir ju ingenting, det är ju ingenting med den saken. Nej. Visst verkar stå inför en final här på något vis. En upplösning. Det verkar ändå så. Faktiskt. Hur är det där med Ukraina? Egentligen har vi tagit upp det några gånger nu. Eller en jävla massa gånger. I hur många gånger som helst skulle man kunna säga. Hur är det med de här sönerna egentligen? De här som är inblandade på bredfront. Alltså det är Kerrys söner. Det är Kerryson och det är Bidenson och det är Pelosison. Och... ja. Konstigt. Till och med Paul Pelosi har dykt upp nu i olika sammanhang och pratar om infrastruktur och granholmska sammanhang och sådär. Det är konstigt. Men planerat är det ju inte. Amerikanska medier har förresten börjat nu undslippa sig att nej, de tror nog faktiskt att det här med att Biden och eller säga förlåt, ja Biden i och för sig, men då i stacken då naturligtvis, men att Vladimir Putin och Donald Trump faktiskt har någon form av samarbete, någon form av koordination, någon form av gemensamt intresse att motverka någonting, alltså, och därigenom samverka. Det är konstigt nu alltså. Och här existerar inte ens den djupa staten i Sverige. På andra sidan så ligger vi ju högt upp i det här korruptionsindexet. Vi är ju väldigt bra alltså. Det kan bli sämre. Det är inte redan sämre. Det är inte så att det här har hela världen upptäckt för 100 år sedan.
Och det är därför de håller på och säger sådana saker när det handlar om det svenska rättssystemet. Att ni exporterar er korruption till andra länder, det är liksom ett problem för omvärlden. Vi försöker lite taktfullt faktiskt beskriva det här som att alltså, andra länder kan inte acceptera, de har inte råd med det alltså. Vi raserar hela jorden på det här viset. Med ett system där man kan muta, eller fiskögat kan muta, som ett exempel då alltså. Ja, fiskögat kunde muta Gulnara Karimova med ett antal miljarder. En handfull alltså. Mm. Ja, och vad blev det av det då? Det blev ingenting, därför att svensk lagstiftning räckte inte dit. Hon var inte mutbar helt enkelt. Så med andra ord så är det så här. Då kan man sätta en bulvan emellan hela tiden. Tänk, har de satt det i system att ha sådana här konsultbolag tro? Kan det vara så? Och sitter de här konsultbolagen, eller förmedlingsbolagen eller vad man ska kalla det för? Mm. Mäklarbolag rent utav, va? Som mäklar mutor alltså. Och så kallar man det för försäljningskostnader istället. Kan det ha satts i system? Det har visserligen stått att de bedriver sådana verksamheter. Men det kan ju inte vara det skälet som vi nu talar om här. För då skulle ju någon ha sagt något. Eftersom hela världen lider av det. Eller också är det så att hela världen inte har kunnat säga någonting. För de sitter så jävla fast. Jag undrar vilka det är. Det har tagit en stund att ta sig hit alltså. Men nu är vi här. Och vi lär aldrig komma tillbaka till vad som har varit. Eller som Börje så häromdagen. Vi står inför stora förändringar. Och ja, vi glömmer ju inte. Vi befinner oss i brygga. Ja, ja. Det är ju som det är alltså. Och Ryssland tar över ordförandeskapet i säkerhetsrådet. Jaha. Börskrasch enligt SVT. Och hur förhåller det sig SVT till det här just nu? Är det kanske rent avgjort för att vi tillsammans som bedriver upplysning ska exponera vad det är som egentligen händer och sker? Kan det vara så? Kan det vara så? Ja, det kan det vara. När de här väldigt famösa, aktade människorna från de upphöjda institutionerna uttrycker sig. Och man särskådar dem. Vad upptäcker man då? Ett problem i det här som är väldigt viktigt faktiskt, det är det här med neuromuskulär intelligens eller neuromuskulärt medvetande. Medvetandet är ju ganska viktigt sådär. Alla förstår liksom. Har man en muskulär medvetenhet, man har jättemycket kontroll på sina muskler och känslor i samband med muskler och såna här grejer. Då är ju det liksom en ytterligare dimension på det här. Och man kan säga så här att om man har blivit tillräckligt insnöad på det här så börjar man mäta folk egentligen. Hur de rör sig och hur leder har roterat och var sitter olika stelheter i olika muskler. Det formar den här fysionomin man ser, den här bilden man ser framför sig. Så kan man läsa det här och till slut blir ju det någonting som bara kommer direkt då. Så man ser liksom vad det är som har, man kan nästan läsa hela livet och på det där direkt så. Man kan läsa oerhört mycket mer än vad folk i allmänhet har klart för sig möjligt. Jättesäkert är det på det viset. Och eller helt garanterat hugger i sten är det på det viset faktiskt. Och när man tittar då på såna här människor då som ska stå och prata ekonomi och så vidare. Hur de... Det är ju bara beklagligt att säga så där att... Nej liksom. Det är en lögnare liksom. Det är en lögnare. Och visst, och då har man bara tagit själva okulärbesiktningen av den då så att säga. Och sen kan man ju ta då, ja, texten då i uttrycket och spjälka ner. Titta på bilderna, ta mimiken i det här och bryt ner det. Det är helt omöjligt att inte se och förstå vad det här är för någonting. Helt omöjligt.
De människorna tror inte ens på vad de säger. De är patologiska lögner och det enkla skälet att de är egennyttigt drivna av egennytta. Det är inget annat. I det här läget är det inte läge att vara det. Här borde man ställa sig upp för allas bästa istället. Gör de det? Nej, det gör de inte. Hur kommer det sig att i alternativrörelsen håller man fortfarande på och gafflar om en massa olika saker? Förslaget är väl ändå att vi upplyser på så mycket det går och sen får vi se var vi landar helt enkelt. Hur långt kommer vi innan det här väller in över oss? För väller in över oss, det kommer i alla fall att göra. Omvärlden har inte råd med det här. Det har de inte. Det är bara att konstatera det. Och ja, det måste nog faktiskt beaktas nu av fler. Om det verkligen lönar sig att vända på kosmoskatten. Och det kommer liksom en stor grej inflygande bara i det här. Och bara fixar till allting. Vi behöver inte ta någon ansvar själva. Vi har ingen roll i det här. Det bara blir ändå. Till vårt bästa. Vi behöver inte engagera oss. Ja, vi får väl se hur det är med den saken då. Ja. Ännu en annan dag. Ännu ett viralt och konstigt videoklipp med Joe Biden i huvudrollen. Biden uttalade sig på torsdagen alltså om pensioneringen av högsta domstolens domare Stephen Breyer. Jag är här idag för att uttrycka nationens tacksamhet till justitierådet, de heter det, domarna i högsta domstolen här i Sverige i alla fall, så då använder vi det begreppet så blir det lättare att översätta alltså. Tacksamhet till justitierådet Stephen Breyer för hans anmärkningsvärda karriär inom offentlig tjänstförvaltning då, sa Biden. Ja, Joe Biden fortsatte sen med att berätta för amerikanerna hur viktigt det är att nominera en svart kvinna som står till vänster som den som ersätter Breyer. Alltså, nu är det lite märkligt här, utan det enda tolkningen som går att göra på det är alltså att det är inte alltid genom saliggörande alltså att nominera en människa som är totalt klanderfri vad det gäller egna värderingar, uppsåt och så vidare, som är en riktig Jesus ur det allmännas mening. Det skulle inte vara lika bra som att rekrytera en svart kvinna. Jag vet inte nu om inte det här är liksom själva definitionen på någon form av rasism då. Det kan man väl nästan säga oundvikligt som slutsats betraktat i alla fall. Ja, det tror jag faktiskt. Och som sagt, det här med höger och vänster. Ja, är det någon som allvar tror att Joe Biden inte vet vad han gör? Och det blir så här bra ändå alltså. Får ni tänka till alltså. Ja, det är ju märkligt alltså. Efter den här korta presentationen sa Joe Biden till reporterna att han inte skulle svara på frågor. Och det blir nog rätt självklart att det var så, för annars skulle jag kunna komma fram att ja, det skulle kunna till och med visa vilken optik gäller den här teatern inom teatern som finns då i en allt för stor utsträckning, och det i sin tur skulle innebära då att det här skulle spricka direkt. Det här måste ju tas i delar alltså. Det måste liksom smygas lite nu här. Det måste fås med några också på sånt som är så jävla självklart vråldumt för andra. Och då kan de glida med fortfarande lite stillhet så där, och ja, men det har jag vetat länge och så vidare. Man måste ge dem den öppningen för att få med dem. Och det är så att säga riktig breddrekrytering det här handlar om i opinionsbildningen nu. Det är vad det är. Och så måste det gå till. Det går inte på något annat vis. Det kan till och med en kvantdator räkna ut. Helt jävla säkert alltså. Ja, det måste alltså tas i mindre delar än så fortfarande. Så ja, så nog ser i alla fall ut som ett klart och övertydligt stalltips att
ja, Kamala Harris kommer in på den juridiska galoppen nu då här. Och det kanske är för att bereda plats för sorti för underlivsporslinet tillsammans med Hillary på sikt då alltså. Vilka spelvändningar det här tar i den meningen, det må ju vara som det är. Men att det finns stackel på alla möjliga tänk och kan, eller håll och kanter, det får vi också hålla i minnet nu. Det går inte annars. Det är viktigt alltså. Ja, som sagt, stay behind fiendens linjer. Vem är fienden då? Ja, fienden är ju djävulen då, om man ska vara lite beteendevetenskaplig, eller dåliga eller onda. Och var bor det någonstans då? Bor det inom eller utom oss själva? Ja, det är ju vår egen betraktelse, så mycket kan vi konstatera. Det är ju ingen annan än vi själva som bedömer vad som är gott och ont. Inte så i förhållande till våra känslor i alla fall. Det kan vi bara göra själva, det är helt säkert. Så, gott och ont är alltså en subjektiv betraktelse. Helt säkert. Yes way. Jaha, vem är fienden då i det onda? Ja, och vem blir fienden då? Det är vi själva, häpnadsväckande nog. En del är så jävla dumma så de måste liksom hålla på med kraftsport och få höra om sig själva på SM-tävlingar att det största motståndet kommer från honom själv. Men så säga, då, slutsatserna var inte omedelbara i den meningen, inte då heller faktiskt. De har blivit något rappare i alla fall faktiskt med tiden. Men det är som ni förstår någonting för individen att hantera. Ringen har en egen vilja alltså. Det är inte den här ringen i Sagan om ringen som har viljan. Det är individen som har olika moralfilosofisk karaktär och disposition. Så är olika mottaglig för olika signaler. Människan är så lätt att korrumpera. Så. Dvärgarna har för giriga, grävde för djupt i sig själva, släppte loss någonting som de inte kunde kontrollera. Det var rök. Det var eld. Det var malm. Det var kanoner. Ja. Som sagt, ringen har en egen vilja och individen är den minsta enheten i det här. Det går inte att dela individen. Nej, individ. Bra att tänka på nu faktiskt. Jaha. Och gräv inte ner kärnavfallet. En gigantisk energireserv, skriver man i Expressen. Är det ju inte helt otroligt. Den fjärde generationens kärnkraft inom räckhåll. Under tiden mellan 1981 och 2022 har kärntekniken utvecklats och en fjärde generation reaktorer som kan återbruka bränslet är inom räckhåll. Och ja, det är under de senaste 10 åren har kärnkraftens grundläggande koncept alltmer lutat över mot mindre anläggningar, small modular reactors, alltså SMR-er då. Även om flera länder fortfarande beställer och bygger de klassiska större anläggningarna, ja, det finns en rad fördelar med SMR då, men valet mellan olika grundkoncepten bygger bland annat på ett lands befintliga infrastruktur, alltså kraftinfrastrukturen, alltså ledningsstruktur och så här, och dess energiförbrukningsprognoser. Oavsett val så blir resultatet en produktionssäker och fossilfri elproduktion. Globalt pågår sedan en tid framtagning av olika SMR-koncept. I skrivande stund finns det ett 50-tal varianter och åtminstone en testanläggning under provdrift. Och det här är ju lite komiskt då, får man väl nästan säga. Ja, hur var det här egentligen? Alltså, det är ju helt otroligt märkligt. Det är det ju faktiskt. De här båtarna alltså. USS Savannah och de här. Eller AS, vad tror jag heter. Atomic ship kanske. I 50-talet. Det är när kalla kriget börjar här ska ta vid alltså. Men då fanns ju de små. Det var inte så att man kunde, Savannah var den storlek som man kunde stoppa ner Ringhals i ett lastrum alltså. Så var det ju inte.
Hur var det med upparbetningen där? Först skulle det ta 2000 upp, 2000 år då, eller 200 miljoner år eller vad det nu var. Så en sån här ohemult lång tid i alla fall. Ja, skulle du ta upparbetarna. Sen skulle det, gick den här ner lite grann den här tiden då? Jaha. Och sen då? När man upparbetar den här savannan då, så på slutet, det var då, som har varit 10 år alltså, men de har ju gått redan ju. Jaha. Vad konstigt. Visste man inte om det då eller? Det verkar vara lite som det där med Melissa Meitner i övrigt. Hur många reaktorolyckor egentligen har det funnits på de här reaktordrivna fartygen? Och har det funnits någon överhuvudtaget? Varför inte då? Om det har blivit någon då, vad är miljökatastrofen? Vad tog den vägen någonstans? Varför blev det ingen sån? Hur kommer det sig ens? Ja, det kan man fan fundera på. Och ja, som sagt, vi har ju en någonting att ta i den meningen. Alltså, det är liksom inget att snacka om. Och man får väl kanske se det som att det står i den här texten på Wikipedia om Lise Meitner. Alltså, det är ju en rätt talande sentens då i det här, det mening då. Det står så här alltså. Det anses mycket anmärkningsvärt att hon blev så gammal trots att hon under större delen av sitt liv utsatts för farlig strålning. Ja. Vad säger det där för något? Eller rätt sagt, vad skulle det kunna säga? Rätt ut sagt. Och ja. Och det här mörkret då, som den här ringen med giriga viljan då försätter alla. Vad är det för mörker? Vad finns det där någonstans? Man skulle nästan kunna misstänka att det handlar om den individuella omedvetenheten. Ignoransen. Högmodet. Stoltheten. Det står där i en instruktionsbok. Man har bara kört den baklänges. Så är det ju. Naturligtvis. Ja. Det är ju speciellt trots allt. Det får man nog säga. Jaha. Och det är många saker som är riktigt udda. Så att säga. När man gäller då det här vikingahornet och hur det skallar nu inför Ragnarök, och det spricker och det är missljud och det är toner som tyder på värdeladdning och annat i det förestående och så vidare. Det är som vi har sagt, när man börjar med det här projektet så förstod man vikten av att kontrollera de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna och techplattformarna. Det var bara så. Det var ingenting man hoppade på, för man hade lite tråkigt en dag på jobbet, helt enkelt. Jaha. Och ja, Kuba har så att säga en idé om att man ska så att säga återuppbygga relationerna med USA nu här. Med Joe Biden-administrationen. Och fine. Det är väl bra. Så. Det finns väl förmodligen ingen anledning att snacka ner Biden nu. Mer egentligen. Det gör ju han med den äran så bra själv. I alla fall. Så. Ja, det är väl inte mer egentligen. Och det är... Ja, det logiska steget angående det här vannasyromet borde ju vara att man så att säga... Ja, försåg omvärlden med vad man vet i det här då, och så att säga, så kanske omvärlden kan hjälpa till, vem vet. Det skulle ju kunna vara så att djävulen bor i detaljerna, djävulen bor i individen, i individens självbetraktelse, i individens relation till de egna känslogrundade värderingarna.
Det skulle kunna vara så alltså. Jag säger inte att det måste vara så. Eller så gör jag det. Ja, ja, men ni hajar det liksom. Sådär. Ja, men då. Så. Jaha, det är lite som det är helt enkelt. Och ryska konspirationsteorier om att det är väst som försöker tussa ihop dem och Ukraina som lite motvikt till de västliga konspirationsteorierna som säger att Ryssland föredrar att invadera Ukraina med militär framför att skruva på gaskranar för att få som de vill. Ja, vad ska vi säga? RT har en artikel och krig mellan ryssar och ukrainare är oacceptabelt enligt Moskva, och det tror väl fan det, därför att den här skillnaden man nu anser sig göra gällande här, den är ju faktiskt konstruerad. Historien i det här är mycket gammal faktiskt, och det är mycket gemensamma delar i de här känslogrundande värderingarna. Det är helt jävla säkert. Ja, det är toppen faktiskt. Och det här kommer att bli bra, ingen snack. Och ja, vad ska vi säga? De, från rysk sida så utvecklar man ju naturligtvis planer på hur man ska så att säga, anpassa den geopolitiska spelplanen till de mål och de mål man har och de medel man har att tillgå. Och därför så är det naturligtvis viktigt det här med att ta tag i det här med Latinamerika och Kuba och det här då. Mm. Det är det minsta man kan göra. När man har varit då konstruerad motpol under hur länge som helst, eller hur lång tid som helst, då är det ju väldigt bra att ta tag i den delen, det är alldeles säkert. Eller som vi brukar säga, helt jävla säkert är det så. Och det gör man nu alltså. Och man går ut och säger i mera klara ordalag vad det här egentligen handlar om. Jaha, och ja, vi, vad ska vi säga? När man är olika medier går ut och säger covid-erans penning eller monetära eller penningskapande, alltså skapande av betalningsmedel, kommer att leda till ekonomisk kollaps då. Och jag vet inte, är det nej. Jag tror den akademiella räntekostnaden är vad som är problemet. Är det någon som inte ser det som problemet? Får de väl förklara det då? Alltså, det är inte kostnaderna för lånen som är problemet. Nej. Då måste de förklara vad det är som är problemet. Mm. Och jag vet inte, det går inte att göra så mycket mer komplicerat. Liksom. Allting annat, det är ju dimridåer, det är sirentoner. Alltså sirener var sådana här i Iliaden och Odysséen, alltså som förledande skönsång. Va? Och det är sådana som vi ser då, sirener, som vi ser på tv då, som talar om en massa saker som har ingen som helst jävla bäring. Dumjävel, håll käften liksom. Och åtminstone försök skaffa ett kroppsspråk som inte gör att man omedelbart ser vad är det för typ av figur, vilken typ av moral, varför han inte gör som det här eller hon inte gör så. Alltså, det går ju att läsa hur mycket som helst liksom. Det har maskats här och det har föredragits där. Punkt. Det ser man direkt på uppenbarelsen. Och sen får du mimik ovanpå det också. Och inte nog med det. Sen kommer det en massa ord också. Det är en triss liksom. Ja, men då så. Ja, då är det vad det är helt enkelt. Ja, det är ju lite sådär halvdeprimerande skulle man väl kunna säga. Att det ska behöva gå så här. Men det är viktigt och det måste bli så helt enkelt. Ja. Vår elmarknad där enskilda vinstmaximeringsintressen kan sätta vilka priser de vill. Det är alltså ett vapen för Putin i dagens läge. Om, ja, man kan ju tycka så i Sverige, men man borde inte kunna tycka så. Man måste ha lite mer andlig resning och spänst i det här. Det måste man faktiskt ha. Om samhället inte kontrollerar sin egen elförsörjning och om inte själva syftet med den här elförsörjningen är för medborgarnas bästa, då är det fan inte någon yttre makt som är problemet alltså. Det är lite grann samma sak här då. Det är bara en översättning eller en förlängning, en ytterligare effekt, en ytterligare yttring på det vi just sa om det här med de här lökarna som står och sjunger sirensång på Aktuellt och Rapport. Eller i Morgonsoffer. Det där duger inte. Alltså, och vad är den här mediaträningen de håller på med egentligen?
Ja, vänta, vad kan det vara liksom? De ska ljuga. Ja, jag tror vi måste ta och mörka det lite grann faktiskt. För jag fattar alla liksom att det kommer inte bli så bra. Alltså. Nej, det kommer inte bli så bra då. Nej. Om alla fattar att de ljuger från början. Vi måste träna bort chåserna. Vi måste träna bort ovanorna. Eller de måste göra det. För att det här ska bli trovärdigt. Annars inte alls trovärdigt. Men för någon som ser det där, då är det ju fortfarande ändå bara löjeväckande och skrattretande. Det är ju helt idiotiskt liksom. Vad fan tror de? Jävla töntar är vad det är. Byfånar hette det förr i tiden alltså. Det är bara så. Jaha, att konsekvenserna av att inte ha den här kontrollen då kan utnyttjas för att sätta tryck på landet. Ja, det kan väl en idiot räkna ut då. Men det är inte grundproblemet som sagt i det här. Ett och samma. Det är vad det är. Jaha. Och vad ska vi säga om Stevie Levy då, eller säger man Stefan Löfven. Han ger löfte till förintelsens överlevare, en livsuppgift. Ja, han kanske inte tänker sig bli så gammal. Jag vet inte hur han menar här egentligen. Det kan ju bli lite sådär farsartat när han öppnar käften. Och att han är en skojare och bandit i det här, det är väl ingen... Men däremot kan man ju säga som så att det är ju ingen... De flesta uppfattar ju att han är dum i huvudet. Och han har varit statsminister jättelänge. Ja. Och han har fått som han vill och ingen annan har fått som de vill då. Bland de här som tycker han är dum i huvudet. Men det är han som är dum i huvudet. Shame on me alltså. Fool me once. Det är som sagt högmod. Det bygger på det här fallet som kommer. Och ingenting annat. Jaha, och vi, ja, vad ska man säga? Men kritiken mot kärnkraftsbeslutet alltså, förhastat och osäkert och ja, jag vet inte. Man måste ju hålla takten också. Det får inte gå för fort. Det handlar om optiken alltså. Det är, människor måste se det, de måste uppleva det, de måste få den känslan själva. Det går inte att förklara för dem, för då hade det här varit klart för länge sedan. De har inte de intellektuella prestanda som krävs för att hantera det här rent mentalt på det sättet. Alltså, det måste till känsla i det här för att få traction, alltså momentum. Moment. Dragkraft i det. Det går inte. Med bara kall logik i den meningen. Så är det. Därför måste man göra som man gör. Och ja, man skulle kunna säga att det här är ju lite uppenbart och det är meningen att det ska bli mer än bara lite uppenbart och det är meningen att det här ska förändras. Det är väl hela saken kanske. Och Sverige håller sig naturligtvis till andra viktiga saker som att vi ska, ja, sända amerikansk Eurovision. Och det är möjligt att det finns cheeseburgare utan ost. Ungefär som att det finns vegetariska hamburgare. Ja, ni förstår själva ungefär var det här hamnar någonstans. Jaha, och ja, Trudelutten, han är rädd för lastbilarna nu för tiden och det är, ja, det går inte helt enkelt att göra mer ironi och sarkasm av det här. Det är som det är nu bara. Det är helt enkelt så. Och någonstans måste man återigen tänka på det här med bankerna, alltså centralbankerna, Stockholmsbyråkratin. Stockholmssyndromet. Stockholmsskolan i nationalekonomi. Verka utan att synas. Stay behind.
Det moderna krigets beståndsdelar, informationshanteringen, telekominfrastrukturen, ekonomin, betalningsinfrastrukturen inom telekominfrastrukturen, kontosystemen, säkerhetssystemen inom telekominfrastrukturen, transmissionen, ledningarna. Mm. Den kinesiska militära verksamhet som skulle utgöra teater. Mm. Ja. Det är mycket nu. Och mycket som kommer att komma upp. Ja. Och det här med LO till exempel. Och Stefan Löfven. Och Metall. Och Socialdemokraterna. Mm. Konstigt. Det är som det sitter ihop alltihopa. Nu ser det ut som någon har riggat det här för exponering. För att skapa en optik som är som ett fyrverkeri i färger, tankar och känslor. Som kommer ruska om våra känslogrundande värderingar i sina grundvalar. Lustigt. Så passande i tiden, trots allt. Ja, vad händer då om de här kvantumdatorerna kommer in i det här på ett mer öppet sätt? Det blir ju oerhört svårt det här med koder och allt sånt. Det kommer att bli krångligt när en typ av datakraft ska försvara sig eller skydda sig mot någonting som är fullkomligt överlägset ur alla perspektiv. Det är ju lite speciellt trots allt. Mm. Ja, barn ska inte vaccinera sig i Folkhälsomyndigheten, och det är väl som det är. Och ja, vi får väl säga att covid-19 som sådan, det är väl inte sådär jättespeciell helt enkelt. Och vi har då det sagt några gånger nu här idag att i kärnkraftens barndom betraktades använt kärnbränsle inte som något större problem utan snarare som en värdefull råvara som skulle kunna användas för att utvinna ytterligare energi och för att framställa plutonium till kärnvapen passande nog liksom just då att det är så, ja. Mm, det är konstigt. Mm. Denna syn förändrades efterhand bland annat på grund av tekniska motgångar att utvinna energin på ett säkert sätt. Alltså det gällde inte fartygen då sådär. Det var ju helt säkert, för då hade vi ju hört något i så fall. Och det gjorde inte det helt enkelt. Dessutom, det gjorde faktiskt inte det på riktigt så. Dessutom tog USAs dåvarande president Jimmy Carter i slutet av 1970-talet ett märkligt initiativ till förbud mot upparbetning av civilt använt kärnbränsle i USA. Vad konstigt. Skulle det kunna vara på grund av att annars hade man kanske kommit på att det här gick ju att köra bort till det inte var någonting kvar alls. Det var ju tokigt kanske om det var så. Jaha. Ja, ja. Det är ju nästan som det fanns en tanke bakom det här. Ja, och det var ju alltså för att minska risken för spridning av plutonium för bombtillverkning då. Och ja, avfallet skulle istället deponeras. Detta synsätt spred sig då efterhand till fler länder och ledde till olika tankar om en säker långtidsförvaring. Till exempel att skicka ut avfallet i rymden, låta det smältas ner sig djupt i Antarktis is då och begrava det i havsbotten eller flera tusen meter djupa borrhål i berget. 1977 presenterade SKB en första version av den lagringsmetod som nu är aktuell i Sverige och Finland. Förtydligande texten har kompletterats med ett förtydligande om förbudet mot upparbetning av civilt kärnbränsle i USA. Ja, för då hade de ju upptäckt omedelbart då att det här gick ju faktiskt att använda vidare. Och då hade ju, om det inte blev någon risk, eller så att säga, restprodukter kvar med ett högt riskvärde, då hade det här hela den här energiekvationen då och energibristen och så vidare på planeten sett helt annorlunda ut. Det går ju inte. Oljeindustrin hade varit något helt annorlunda också. Mm.
Det ska man ha glasklart för sig, att det här ser ut som det gör av olika anledningar. Jaha, och Annika Strandhäll har som sagt inget tillstånd för sin avloppsbrunn, men ja, det kan bli ja till slutförvaret, sa ju Strandhäll, och det blev det ju alltså i det här. Och ja, huruvida då Ryssland och Kina tänker avvika från SWIFT, det är väl rätt så klart att i vart fall så kommer inte så att säga de förhållningsregler, vad vi ska kalla det för, som har förelegat under lång tid nu vara oförändrade. Så. Och en intressant detalj i Svenska Dagbladet, här importerade svenskarna slavar, och ja, det är liksom, som sagt, det talas inte riktigt, det står ju på andra ställen att det var en slavmarknadsplats alltså man hade upprättat där. Och frågan är när man gjorde vad här, hur kom det här sig, varför införde Louis De Geer och Axel Oxenstierna slavhandeln i det här? Att de kände till den, det var ju helt självklart. Det var ju snack, de kände till vad kolonier var och sådana där grejer. Men det skiljer massa tid däremellan. Det ena är ju liksom i slutet på 1700-talet, det andra är mitten på 1600-talet. Det är oklart där. Och det är alltid det är återkommande det där med de här ostindiska kompanierna. Det här, och speciellt den där dokumentationen då från 1800, om vi säger så, ett. Då, eller precis i början av 1800 där, fram till mitten på 1800-talet, där var det ju liksom oerhört märkligt. Och ändå kom Sverige in där bara efter andra opiumkriget och skrev opiumavtal där för Sverige och Norge. Var inte det konstigt? Hur gick det där till egentligen? Är verkligen allt redovisat där? Tricky Dick Harrison, som är en sån signalmegafon, höll jag på att säga, när det gäller sin personliga hållning i den delen. Ja, den kan man läsa mer tydligt än andra, då kan vi uttrycka det som i alla fall. Och ja, oavsett om han ägnar sig själv i drägerin, kommer han inte undan liksom. Det är bara så. Det här är, han är konsekvensen av sitt liv, så är det. Och en del av de sakerna går faktiskt att se okulärt alltså. Så det, ja. Och det här med den här situationen då med Sankt Bartolomé, vad är det för någonting? Och det var ju ett svineri utan dess lika alltså. Det speglade ju en syn som svenskar hade, som den var ju liksom, ja. Och man tänker, vi hade gällstugor också samtidigt som det här. Men vi tror på något vis att makten tog hänsyn till befolkningen i en större utsträckning än som bara var nödvändigt för att det inte skulle ställas till revolt eller anställas revolt. Aha. Ja, men vad bra då i så fall. Vi kan väl säga det så länge i vart fall. Det blir bra. Ann Linde hoppas fortfarande på det diplomatiska spåret och så vidare. Men nu säger hon alltså igår då att det finns en risk att allt går åt helvete. Ja, vad ska man säga? Det kan man väl säga. Vi är alldeles säkert att den här djupa staten-företeelsen, det här stay behind the mind of the common people. Ja. Det kommer att försvinna. Den dagen det kommer någon som finner några som faktiskt kan gräva på båda sidor i det här. Då är det vad det är. Det går inte göra någonting åt. När en har blivit två. Som har blivit fyra, som har blivit åtta. 16, 32, 64 och så vidare. Då är det alldeles för sent. Då ökar det snabbt så in i helvete. Ja, Lavrov om nya svaret från USA. Det är oacceptabelt såklart det här. Ja. Och som sagt.
Den norra flanken. Den norra flanken. Vad månde bliva, vad månde bliva. Ja. Ja, det går ju att göra hur bra så som helst alltså. Och som sagt, John Durhams utredning. Mm. Det här Sassman-fönstret. Vi har tjatat om det och vi tjatar om det vidare i det här. Ja, det är vad det är alltså. Donald Trump ska tillbaka till Vita huset. Vad det egentligen innebär för någonting i den här meningen, det får vi nog vänta lite på att uttala oss om. Av olika anledningar. Det är kanske inte lagom just nu helt enkelt. Ja, och ja, med det kära vänner så kan vi väl säga att det verkar vara lite röstfusks misstankar om i Mello. Det är svenskt i de här tiderna faktiskt. Och ja, det är det viktigaste för den svenska befolkningen. Det är väl det som är tragiken i hela prylen just nu. Och ja, det är ju bara så. Sverigedemokraternas nazirötter blir där vid valfråga i höst, säger Anders Lindberg. Ja, det kan det mycket väl bli i form av att den djupa statens exponens, eller existens exponeras. Så då kommer det fram då att Sverigedemokraternas naziströtter, de kommer nog inte vara mer utpräglade än inom något annat parti, det kan man inte påstå. Nej, nej. Och den där kulissen är vad den är också. Och ja, det är inte svårare än så. Och vidare så får vi väl anse då att norska folkhälsoinstitutet vill öppna upp och häva restriktioner. Det är bättre att smittas nu, säger man då. Och där är vi ju så att säga lite annorlunda i Sverige fortfarande. Och det beror ju på att vi så att säga ska exponeras väldigt sent i den här utvecklingen. Och med det, kära vänner, så får väl vi tacka så mycket för dagens övningar och vi får väl önska varandra en trevlig helg. Och sen är det ju otroligt roligt igen, måste jag säga, att få göra det här tillsammans med er. Och jag hoppas att ni får en fantastiskt fin och skön helg. Och allt gott till er, så hörs vi på måndag.